Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en video som jag har absolut älskat att spela in och som jag tror och hoppas att ni kommer tycka om. Vi ska recensera alla NYX Professional Makeups Foundations. Och jag har använt ganska mycket av NYX basprodukter sedan tidigare, så att det inte är så många. Ja, men hälften är förresten, nej, det är bara en som är helt ny för mig. Men jag är väldigt väldigt taggad på den här videon. Det är 4 olika foundations. Det är, nu ska vi se om jag kan visa dem. Den jag har på mig nu när jag spelar in det här, och det är den sista, så är det Can't Stop Won't Stop. Innan dess har vi testat Bear With Me Tinted Skin Veil. Sedan har jag Born to Glow Foundation. Och sedan har jag den enda som är kvar i kartongen. Det är Total Drop Control Foundation ifrån NYX. Och de här har jag nu då testat. Jag har gjort wear test, jag har pratat om dem, vilken som är bäst för var etc. Så att ni kan, om ni är sugna på att testa mer ifrån NYX, göra ett informativt val vad som ni tror kommer passa till era hudtyp. För den andra sakens skull så har jag en ganska normal hudtyp just nu. Jag är vanligtvis torr. Men så här på sommaren är jag inte speciellt torr, och tar jag hand om min hud bra så har jag inte så mycket problem med min torrhet. Däremot så har jag några fläckar runt munnen, här lite uppe i pannan nu har det blivit, där jag har eksem. Och där, det brukar jag alltid berätta, men jag brukar ta bort det ur betyget, för det är inte vanligtvis någonting, tror jag, som, det är ju en åkomma liksom. Så att det är ingenting som någon borde välja sin foundation efter, men jag tycker om att nämna det, för det kanske är några av er som också har liknande problem som mig. Så, jag tänker att vi hoppar in, den här videon kommer bli lång ändå. Det blir 4 stycken wear test, jag har satt dem på 8-9 timmar varje gång. Och jag vill visa er då hur allting ser ut när det har varit på en hel dag, så ni kan göra bra beslut. Hoppas ni kommer tycka om den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar här nedanför. Vad har ni testat? Vad gillar ni? Bomba med allting här nere. Vilken tycker ni såg bäst ut? Vilken look gillade ni bäst från mig? Så att vi kan dela lite här nere i kommentarsfältet. Tack så mycket för att du tittar. Prenumerera jättegärna om du inte redan gör det. Och sen så börjar vi med den första foundationen. Hej på er, då kör vi igång med den första av dem, och jag tänkte idag att vi skulle använda NYX Professional Makeup, deras Total Control Drop Foundation. Och jag har köpt den här ny till den här lilla serien, men jag har gått igenom flera sådana här flaskor tidigare. Jag tycker att det här är en jättebra foundation, det är faktiskt en av mina absoluta favoriter. Så det här tänker jag att vi ska testa idag. Så här ser alltså kartongen ut, super super fin. Ska vi se här om jag kan komma in i det. Jag fick chansa lite på en färg, det är corona, det finns inga testers någonstans. Så jag testade på en färg, vi ska se. Jag tror att det här kan bli fint, det här i alla fall i färgen vanilla. Den har i alla fall en glasflaska och pipett. Jag har tagit fram lite information här. Det här är vad som står om den här foundationen på kix.se. Det är en lätt till komplett täckning med bara några droppar med vår nya Total Control Drop Foundation. Den är inte ny längre. Finjustera med en silkeslen och matt finish. Vill du ha mer täckning, tillsätt några droppar till. Perfekt med en borste för en otroligt slät finish. Inte jättemycket information, den ska alltså vara matt. Det ska verkligen räcka med några droppar etc. Jag gillar att applicera den här bäst med en svamp. Jag har använt den här foundationen väldigt väldigt många gånger. Jag har testat den på väldigt mycket olika sätt, med olika primers etc. Och jag tycker den bäst med svamp. Jag tycker också att det behövs lite mer än några droppar. Om ni förstår, där är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Om vi börjar där så ska ni få se, då tycker inte jag att den täcker speciellt mycket. Alltså ni ser ju det när jag drar ut den, undrar om den här är lite ljus på mig kanske. Så kommer ni se att den här kommer inte göra så himla mycket liksom. Ni ser att den räcker inte speciellt långt på de få dropparna. Och jag förstår att vissa människor kanske vill ha så himla lätt täckning. Men inte jag, jag vill ha mer. Och det vet ni. Så jag brukar faktiskt köra en full pipett liksom. Flyttar över lite. Den här är nog i kanske ljusaste laget för mig, men det gör ingenting. Vi får det att funka. Jag brukar i alla fall köra en full pipett typ. Jag tycker att det är bra för min så här fulltäckande variant. Men jag tycker att den applicerar i alla fall jättefint med en svamp. Jag tycker också att den kan applicera fint med en borste. Jag har haft den, eller använt den med borsta ganska mycket. När vi reser och så har jag sällan med mig någon svamp, för att det är jobbigt med vatten och så. Utan då brukar jag ha med mig en borste, och det funkar.
Jag gillar verkligen att det är en liten förpackning. Den är väldigt dryg tycker jag. Ska bara stänga den. Den är väldigt dryg för att ha en så liten förpackning. Men den har en liten förpackning. Jag tror inte att det är många. Det är 13 ml bara. En standard foundation eller vad man ska säga är 30 ml. Vilket jag tror att de andra foundationen ifrån NYX, jag tittat det, men jag kan tänka mig det, att de har. Men tanken är ju alltså att det ska vara en väldigt, man behöver väldigt lite produkt. Och jag gillar som sagt ganska mycket täckning. Och då behöver man ju använda mer produkt liksom. Den här är lite ljus. Den här kommer nog vara lite bättre för mig i vinter. Men det är lugnt. Vi går ju mot kallare tider nu. Vare sig ni vill det eller inte. Den är matt. Jag gillar att använda en. Jag har inte använt någon primer under idag. Men jag gillar ju att använda en lystergivande primer under den här. Just för att jag inte är jättekär i den matta looken liksom. Det vet ni om ni följer mig. Men det här är en jättefin foundation i alla fall. Ni ska få en liten närbild. Glöm inte bort som sagt att jag vet att den är för ljus då. Så det behöver vi inte kommentera på. Men så här ser den alltså ut. Den är matt men den täcker väldigt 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 fint. Och jag vet att den håller väldigt väldigt bra på ansiktet. Men gillar man den matta looken så kommer man ju älska den här just för att den är så himla matt. Och det är ju mattheten i den som gör att den håller så himla bra. Jag applicerar lite mer smink. Jag tänker att jag kan göra basen klart. Concealer, puder, typ så. Jag ska krämkontora tänkte jag med Born to Glow concealer, jag älskar det. Så det blir det också då. Men jag lägger inte på rouget efter oss också, så får ni se hur basen ser ut. Så jag gjorde klart ögonen lite snabbt då. Och sen så de produkterna som jag använde då. Det här är en av mina favoritprodukter ifrån NYX. Det här är deras Born to Glow concealer, Radiant concealer. Och jag har använt färgen Caramel som typ bronzer eller så. Och sedan har jag använt färgen Fair under ögonen och i mitten av ansiktet. De här tycker jag jättemycket om. Mina är snart, oj förlåt, mina är faktiskt snart slut. Så de här är kanonbra just att använda som cream contour. Så här ser basen ut, väldigt matt som ni ser. Jag satte också under ögonen och i T-zonen med NYX Can't Stop Won't Stop Powder. Och jag har den i färgen Light. Tycker super mycket om. Men så här ser det alltså ut. I really really like it. Den ser jättefin ut, den kommer se fin ut under dagen. Det vet jag redan. Men det ska bli kul att se och faktiskt verkligen titta på basen efter sådär 8-9 timmar. Så vi kör så här helt enkelt. Klockan är, jag vet inte vad min telefon är. Jag har gömt den här under några grejer tror jag. Klockan är 9:20. Jag vet inte om ni ser. Jo, 19:20 typ. Så att jag kör kvart över då. Jag brukar försöka hitta en jämntid. För det har varit färdigt en liten stund själva basen. Så jag säger kvart över 9 är min check-in tid. Då syns vi igen senare under dagen. Hej igen, nu är klockan 19:58 om jag ska vara exakt. Jag är så trött. Jag är så trött på de här lösögonfransarna. Jag är trött i ögonen, jag är trött, trött, trött. Så låt oss slå en sista kik. Alltså det har inte hänt så jättemycket med foundationen sedan jag kom hem från jobbet. Trots att vi har varit ute 2 timmar, jag och Harley. Jag har städat lite grann, jag har diskat. Och sen har jag suttit i soffan och ni vet så. Överlag så är den här foundationen jättefin på huden. Den har blivit ganska mycket mer glansig, det är det som är skillnaden. Här är det ganska mycket, alltså hela T-zonen liksom. Så den är verkligen superfin, den har verkligen mjukat upp hela ansiktet och allting. Ni ska få en sista check-in i närtid, eller här i närbild så att ni får se hur det ser ut. Så här ser det alltså ut, jag är lite smågrön under ögat men jag tror att det är för att jag har gnuggat lite grann runt ögonen för att jag blir väldigt trött i ögonen. Men så här ser det alltså ut, jag är också jävligt torr på läpparna alltså. Men så här ser det alltså ut, jag tycker verkligen att den är så himla fin. Den är nästan finare nu än vad den var i morse. För att den verkligen har, vad ska man säga, värmt upp till min hud liksom. I really love it. Så ja, det var allting om den här foundationen då. Vi hoppar väl vidare till nästa. Men Total Drop Control Foundation får 9 av 10 poäng för mig. Helt fantastisk foundation, rekommenderar verkligen. Hej allesammans, idag testar vi NYX Bare With Me Tinted Skin Veil. Det här är alltså NYX typ, vad ska man säga, såhär, skin tint, alltså färgad dagkräm, lätt foundation. Verkligen bara till för att jämna ut huden och få se fräsch och etc. Det står så här på Kix hemsida, där jag köpt den, att den återfuktar i 8 timmar, det är en lätt kräm med sammetsfärg.
Finish. Det ger ett lätt täckande resultat som andas och känns naturligt på huden. Huden behöver inte andas, men okej. Den återfuktande krämiga formulan känns fjäderlätt på huden. Så det ska alltså vara lätt täckande, fjäderlätt, mjuk, följsam. Och det står också att den ska hålla hela dagen och som sagt återfukta huden i 8 timmar. Jag har låtit mitt solskydd sjunka in ordentligt, men jag har ingen primer på mig. Jag har valt den här färgen i, eller den här foundationen i Vanilla Nude. Jag hoppas att färgen är bra. Jag har inte hunnit testa den och låt oss köra. Åh, men jag tror att det skulle kunna vara bra. Jag börjar med att köra lite här då. Det var nog, oj, den var inte så lätt som jag trodde. Den är ganska tjock. Alltså ser ni det? Oj, den ser ut att ha jättehög täckning. Vad i? Jag trodde att det skulle vara en vatten liksom. Förstår ni? Alltså väldigt lätt liksom. Okej. Jag använder för övrigt Makeup Stores Blending Sponge som är en av mina favoriter. Eller det är min favorit. Fin färg. Superfin färg. Mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Ganska mycket mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Ärligt talat. Jag trodde att den skulle vara... Jag trodde att den skulle vara, du vet, lite som... Jag vet inte. Verkligen en färgad dagkräm. Det här är verkligen ändå en foundation för mig. Det står ju att det är en skin tint och inte en foundation. Och när det inte heter foundation brukar jag inte förvänta mig så himla mycket täckning. Men kolla här, här har den täckt typ all min rodnad. Den här ser jättefin ut. Sammetsfinish, sa jag inte det, att det var det. Det vet inte om jag håller med om. Jag tycker att den är ganska matt. Nu ska vi se. Skin looks luminous. Det vet inte om jag tycker att jag får. Utan jag tycker att den är faktiskt ganska matt. Men jag är ju också i alla fall inte, inte på något sätt oljig, utan jag är mer torr i så fall. Så vi ska se. Oj vad mycket jag tog, jag ska ta bort lite. Behöver inte allt det där, tror jag. Väldigt fin, varm underton. Den är nästan lite olivig. Vilket verkar funka bra för mig idag. Men den är nästan lite olivig. Men den är en väldigt fin, varm färg. Jag måste titta på färgen närmare sen. Wow, den ser faktiskt riktigt, riktigt bra ut. Som sagt, jag skulle säga att det är lätt täckande till medium täckning. Alltså jag tog ändå ganska mycket för att se vad den går för. Och jag måste säga att den täcker ju typ allting som man behöver liksom, eller vad man ska säga. Skulle man ha en mer, vilja ha mer specifik täckning, så går ju det att komplettera med en concealer. Men jag antar också att om man tar ganska mycket mindre, den spreadade väldigt fint, så jag kan tänka mig att den är väldigt fint i ett mycket, mycket lättare lager också. Lite mattare än vad jag förväntade mig och tyckte om. Eller så, men huden känns väldigt bra. Och så, och jag tror att den kanske hinner värma upp under dagen eller så. Men den är ganska matt initialt. Nu ska vi se hur den ser ut nära också. Här är vi då nära. Fin färg tycker jag, om man jämför med mitt decolletage. Mycket fin färg. Som sagt, superfin täckning, men den har inte jättemycket glans. Alltså den är inte helt matt som ni ser. Den har ju en lysterfaktor, men jag tycker att den är... Jag hade förväntat mig någonting mer lystrigt. Men det är ju inte negativt egentligen. Det är många såna här skin tints eller färgade dagkräm och så som har väldigt mycket lyster i sig. Och det passar ju faktiskt inte alla. Så det behöver inte vara dumt alls faktiskt. Oavsett då så gör jag klart resten av basen. Och sen ska ni få se hur det ser ut givetvis med allting innan vi börjar med check-ins under dagen. Men so far so good. Den känns väldigt bra. Den är lite kladdig. Så den har inte helt satt ner sig själv. Men det är väl därför kanske som den inte är riktigt helt matt. Hade den varit helt matt så hade den väl satt ner sig själv, men ni förstår. Men jag går och gör klart resten av sminket och sen fortsätter vi. Så, nu är jag färdig. Jag vet inte riktigt vad jag tycker. Det största problemet är runt munnen och näsan. Jag ska alldeles strax zooma in er. Jag tog bara lite puder. Jag använde UV spraypudret som jag har använt nu typ varje dag i flera veckor, känns det som. Och jag har inte haft det här problemet innan. Det är ingenting annat som jag inte brukar göra. Men jag tänkte att jag ska visa i alla fall vad problemet är. Annars så ser den fin ut. Men jag zoomar in er lite grann. Jag vet ju inte riktigt vad ni ser och vad ni inte ser. Men om ni ser här på näsan så har den redan börjat lyckas upp. Och det kanske bara är...
Ja, men det är kanske 30 minuter sedan vi applicerade klart foundationen, men den borde absolut inte se ut så redan. Så jag är lite iffy. Den har liksom redan börjat separera lite. Jag la lite highlighter och så på nu bara för att vad ska man säga, maskera bort det lite. Annars så ser basen helt okej ut. Det gör det. Så nu då är klockan 9 ganska precis, så jag kommer tillbaka efter lunch om några timmar då, när jag har kommit hem från jobbet. Så sådär 14-15 när jag har varit ute med Harley och sådär. Så får ni se hur det ser ut då. Hej på er allihopa, det har gått 8,5 timme nu sedan jag applicerade NYX Bare With Me Tinted Skin Veil. Och saker har ju inte nödvändigtvis blivit mycket sämre. Näsan är ungefär likadan som den var på morgonen. Jag skulle säga att den har lagt sig medium mycket fult på näsan. Det är inte en ny favoritfoundation. Jag är lite svart runt ögonen och så, men det är inte foundationens fel, så behöver vi inte prata om. Överlag så ser min bas liksom bara allmänt risig ut. Den har separerat lite grann. Den ser oljig men ändå lite torr ut. Den har inte en så jättehärlig vad ska man säga. Ja, den är inte så jättefin på min hud helt enkelt. Däremot så tror jag med en återfuktande primer och ett lättare lager, så att det verkligen bara är en utjämnande foundation, så inte en mer täckande foundation, så tror jag att den funkar mycket mycket bättre. Men för mig så måste jag säga att det här är nog ändå ett pass. Jag vet av erfarenhet att jag tycker bättre om NYX andra produkter, andra foundations. Så det här blir nog tyvärr paus för mig. Men om man vill ha något liknande med en liten mer oljigare hudtyp, då tror jag att den här kommer vara mycket mycket finare. Men på mig, tyvärr inte. Det var allting om den här. Vi fortsätter helt enkelt med nästa lilla NYX foundation. Hej allesammans, idag ska vi recensera Born to Glow Foundation ifrån NYX. Det här är en av NYX Professional Makeups, deras senaste släpp. Och det här är ett jätte, jättebra foundation. Om ni har hängt med mig här på kanalen eller på min Instagram, där jag ofta gör lite så här små tutorials och så, då använder jag den här jätteofta. Det är en av mina absoluta favoritfoundations. Och den är kanonbra. Jag tänkte att jag börjar med att säga det. Den kostar 149 kronor. Den ger ett medium till uppbyggbar täckning för ett jämnt resultat med en strålande finish. Jag tycker att den här foundationen har en semi-matt, vad ska man säga, lyster. Den är alltså inte jättemycket glow. För att heta Born to Glow så tycker inte jag att den har supermycket glow. Med det sagt så sitter den jättefint på huden. Det är en krämig flytande foundation som är tillgänglig i ett omfattande urval smickrande nyanser. Det finns väldigt många, det gör det. Och ja, det är väl ungefär det som står. Den kostar som sagt 149 kronor, i alla fall på Lyko som jag är inne på nu. Och den är helt fantastisk. Den kommer i en tubflaska som jag verkligen tycker om. Den är smidig och lätt att använda etc. Jag har den i två färger som jag brukar blanda till min perfekta färg. Det här är vanilla och alabaster. Vanligtvis använder jag mest av vanilla, men jag tror att jag kommer behöva blanda in lite utav alabaster idag. Oj, nu du sprutade ut halva tuben. Ja, kanske inte så mycket. Jag gillar i alla fall den här foundationen jättemycket. Jag tycker att det är en av de bästa produkterna som NYX har släppt på väldigt, väldigt många år. Och den här tror jag att många av er skulle tycka om. Jag ska ta lite, lite grann av den ljusare. Nej men titta, det här måste vara min tredje färg. Jag tror jag har en som är... Nu la jag foundation på hela magen, måste jag byta om innan jag ska till jobbet. Fuck. Jag har nog en som inte är riktigt så här ljus. Den här såg väldigt ljus ut. Men jag blandar in lite av den. Det är inte läge att springa och byta foundationfärgen nu. Jag trodde att jag hade... Eller jag vet att jag har en till ljusare som är öppen. Men den kanske inte är riktigt så här ljus då. Jag kanske har en emellan de två. Men vi får se. Jag tror att det här blir ungefär ganska lagom. Jag brukar som sagt blanda ihop två färger. På senaste nu i sommar så har jag använt vanilla som den är. De senaste gångerna så har jag lyckats matcha mig själv rätt bra med den. Men nu börjar min solbränna att försvinna. Alltså den lilla solen som har kommit åt mitt ansikte i år har börjat försvinna lite. Jag använder en svamp, just den här är från Lykos egna märke. Jag tycker att den är helt ok. Den drar in lite lite för mycket produkt, annars hade jag verkligen tyckt om den. Men den här foundationen i alla fall är, som ni ser direkt, den har inte jättemycket lyster i sig, i alla fall inte på mig. Vanligtvis så har jag ju en återfuktande primer eller så under, det har jag inte idag. Jag har mitt solskydd som har sjunkit in ordentligt i huden. Annars har jag ingenting liksom på huden emellan foundationen och min hud.
Så att jag tycker inte att jag får jättemycket glow. Med det sagt så är den inte matt, matt på något vis. Men den har vad jag skulle kalla en natural finish eller en satin finish. Alltså att den är väldigt... ja, den ser väldigt äkta ut. Eller vad man ska säga, det ser ut som hud. Och det tror jag många skulle tycka om med den här. Och anledningen till att jag tycker så mycket om den här också är att man kan verkligen välja hur mycket täckning man vill ha. Man kan ta jättemycket mindre än vad jag tog. Och man kan ta lite mer än vad jag tog. Och den ger en jättefin täckning. Jag går bara nästan hela vägen upp under ögat. Sen kan concealern ta resten. Jag tycker i alla fall att finishen är magnifik på den här. Och som sagt hållbarheten som ni kommer få se idag. Sjukt fint. Jag drar ner lite grann. Bara för att jag hade lite kvar på sväven. Så här ser den alltså ut, som ni ser. Min hud ser så himla... Jag har ett hundhår här någonstans, tror jag. Som ni ser så är min hud jättefin. Just nu så har jag ganska mycket eksem. Jag har eksem på det här ögat. Runt munnen. Jag har en torrfläck här uppe någonstans. Jag vågar inte känna efter nu vart den är. Som kliar väldigt mycket. Så vi får se hur mycket det stör min... mitt wear test. Men jag lovar att berätta. Nu ska jag få se hur den ser ut när jag zoomar in. Okej, så här ser den alltså ut i lite närtid. Jag behöver exfoliera min näsa, ser jag. Så gjorde inte jag det igår kväll. Men i alla fall, superfin lyster utan att känna svettig eller så. Som sagt, jag tycker att den har en ganska neutral finish på huden ändå. Eller natural finish, alltså typ en mix mellan en... Ja, men den är lite mer glowy kanske än en satin. Överlag så blir den lite mer glowy också när man har en lystgivande primer under, givetvis. Men ni ser ju hur himla fint den sitter. Alltså den är så himla fin verkligen. Så ja, det får man ju ge den verkligen. Hur fantastiskt fin den är. Så jag springer och sätter på mig lite andra produkter. Lite concealer, lite bronzer och såna här grejer. Och sen får ni se hur allting ser ut när det är färdigt. Så nu har jag allt smink på. Jag har inte någonting på läpparna än. Eftersom mitt eksem är kaos. Och det gör ont att ha saker på läpparna. Så tror jag helt enkelt att jag skippar det idag. Jag kanske lägger på något lite färgat läppbalsam eller så sen. Men så här är alltså den färdiga looken. Och om ni undrar vad jag har på mig, så har jag bland annat använt Born to Glow concealer. Och jag använder ju den ofta för att kontora med eller bronsa med. I love it. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker min bas ser absolut flawless ut. Jag vet ju redan att jag älskar den här foundationen, så att det inte är så att jag är chockad på något vis. Jag vet det redan ju, eller så. Men den är verkligen så himla fin. Så ja, jag återkommer igen när det har gått sådär 8-9 timmar. Så får ni ett wear test på hur allting ser ut. Tjena, nu är det 9 timmar senare och det är så varmt ute idag. Det är typ 1 miljard grader här inne. Det är 1 miljard grader utomhus. Jag är så över sommaren. Men det är mitt problem. Anledningen till att jag säger det är för att jag har svettats som en gris idag. Men som ni ser alltså. Förutom precis runt mina läppar där jag har väldigt mycket eksem just nu, som jag pratade om i morse. Så är den här basen fortfarande helt perfekt. Jag är lite oljig på näsan. Det kan också vara så. Jag har lite pollenallergi, så jag går lite så här och snuttar mig lite. Men överlag så är allt det här helt perfekt. Det har skavts av jättelite här uppe. Men jag tror att jag har torkat bort lite svett under dagen. Ni vet. Men alltså mer eller mindre helt perfekt bas. Jag visste det, jag sa det i morse, att den här har jag använt jättemycket. Så det är klart att jag har positiva saker att säga om Born to Glow liksom. Jag tänker att ni får en liten snabb inzoomning också. Så får ni se hur den ser ut. Slipper ni ta mig på mina ord. Förlåt, mina naglar är fantastiskt. Det här gör ont. Alltså, Men alltså min bas, den är så fantastiskt fin. Det är inte någonstans som du har gjort liksom något fulare, utan det är lite på näsan då. Att jag har gått lite så här, men den ser ändå bra ut. Det är inte så att det har skavts av, jag är bara lite mer glansig där liksom. Det går ju att undvika genom att jag inte lägger någon highlighter där, så hinner inte glansen i fatt. Och sen är det lite då runt munnen för att jag är så himla torr. Jag går och kliar mig hela dagarna. Men helt fantastisk bas, det här är verkligen en av mina absoluta favoritfoundations. Speciellt ifrån NYX, men också överlag. Det är topp 3 favoritbudgetfoundation skulle jag säga. Och ni ser ju själva hur fint det här sitter. Inte lagt sig några torrfläckar, inte skavt av någonstans. I absolutely love it. Nu fortsätter vi till den sista foundationen.
God morgon för mig. Idag ska vi testa den sista foundationen ifrån NYX och deras Can't Stop Won't Stop Foundation. Jag har den i två färger, jag har den i Light Ivory och Alabaster. Men jag är ganska säker på att det är Light Ivory som kommer matcha mig bäst idag. Det här är en fulltäckande foundation som kommer i 45 stycken nyanser. Lätt att applicera och ger en hel matt look. Så det här är alltså en väldigt matt foundation. Den kontrollerar blank hud över tid och gör att den ser blank ut under hela dagen. Täpper inte till porerna och passar till normal, oljig, kombinerad och känslig hud. Det här har inte varit en favorit hos mig. Jag har lite småbråttom, så jag kommer börja applicera medan vi pratar. Det här är inte en av mina favoritprodukter ifrån NYX. Mest för att den är så himla, den här är nästan lite ljus. Just för att den är så himla matt. Jag gillar ju inte det, och jag är ju också ganska torr, inte nu på sommaren dock, är jag faktiskt inte det speciellt mycket. Jag är normal, mer torrare, alltså du vet, lite torra partier och så, snarare än någonting annat. Men jag gillar den här foundationen, jag gillar den om man gillar en matt foundation. Jag tror att jag kommer använda den typen av foundationborste idag. Jag brukar göra det med en matt foundation. Det här är en Real Techniques foundation brush. Nej, men den här är väldigt väldigt matt, och om man gillar en matt foundation, en matt finish etc, då tror jag att man kommer att gilla den här. Jag är ju bara mer för det lystergivande etc. Så vi ska se vad jag tycker. Jag har inte använt den här på Hot Minute alltså. Jag tänkte för ett tag sedan göra en glowy versus matt ifrån NYX. De har ju liksom Can't Stop Won't Stop, som är en väldigt matt serie, och sedan har de då Born to Glow, som är en väldigt glowy serie då. De marknadsförs så. Men då tyckte jag att det här var ett bättre alternativ. Ska vi se här. Jag drar ut den här. Jag föredrar att jobba med en pensel när jag har en matt foundation, i alla fall en så här matt foundation. För att jag tycker att en beautyblender kan göra den lite fläckig. Men det här är en väldigt, gud jag har ett hundhår här någonstans, som alltid. Jag har en väldigt, alltså jag använder inte så många matta foundation förut. Förut var ju matt all rage, nu är det ju inte så längre. Inte för mig heller. Men jag hoppas i alla fall att det här kommer sitta fint hela dagen. För att det är leverans på jobbet idag, vilket betyder att jag kommer vara fett svettig. Så jag hoppas att det här kan vara ett bra alternativ för att inte svettas bort. Som ni ser så ser den väldigt fin ut, men den är fruktansvärt matt. Och det är verkligen om man gillar det eller inte. Men jag tycker att den appliceras som sagt lite finare med en pensel. Och jag gillar verkligen den här penseln ifrån Real Techniques. Den är inte så smidig att använda jämnt, för att den är ett jävla piss att rengöra. Så här ser den alltså ut. Den ser fin ut, den är lite ljus, men jag kommer komma undan den när resten är på. Den är väldigt väldigt fin tycker jag. Där jag är lite torrare runt munnen, där mina eksem blossar. Lite här runt näsan ser jag, och någon liten torrspott, som sagt jag har ett litet eksem här uppe. Så är den ganska, det syns att jag är torr där. Och det är ju för att det är en väldigt matt foundation som gör att det blir så. Men jag tänker att jag zoomar in er lite grann i alla fall, så ni får chansen att se hur den ser ut. Den sitter fint på huden, den sitter lätt på huden. Den applicerar väldigt fint här, jag har glömt lite att blända ser jag. Den sitter väldigt fint på huden. Den torkar ner helt, jag känner den inte alls på huden, och den är väldigt matt, och det vet jag sedan tidigare applikation. Men jag tycker samtidigt inte, jag känner mig inte stram eller på något vis liksom. Det känns inte jobbigt att den är så matt. Det är bara jag som inte är van att vara så här matt. Men jag vet att det är många människor som föredrar att vara matta, eller som är väldigt oljiga och behöver det här matta som bas, annars blir det bara greaseball liksom. Så den ser bra ut tycker jag. Men inte mer än så. Jag gillar Born to Glow och så tyvärr lite bättre. Men det är ju verkligen en preferens på hur man vill att basen ska se ut också. Men jag går att applicera resten av sminket lite snabbt, och sedan får ni se hur allting ser ut innan jag går till jobbet. Så, nu är vi färdiga. Så här ser basen ut. Det känns mycket mycket bättre nu med lite glow i ansiktet. Överlag så tycker jag att den här foundationen sitter jättefint. Jag skulle gärna haft lite mist typ för att mista ner den lite, ge den lite extra fukt. Kanske droppa i en oljedroppe, men det är ju för min hudtyp liksom. Men jag tycker att den ser fin ut. Och som sagt, nu har inte jag använt den här på ett litet tag, så det blir ett väldigt roligt wear test för mig också idag. Så jag kommer återkomma om sådär 8-9 timmar när ni får se hur den här foundationen håller uppe. Men so far, väldigt matt men väldigt bra. Vi ses snart.
Hej på er, nu har det gått ganska precis 9 timmar sedan jag placerade den här morse. Och som ni ser, trots att det har regnat idag, jag har varit svettig, allting, så är jag fortfarande väldigt, väldigt matt. Ni får ju försöka tänka bort highlighten. Jag är väldigt, väldigt matt i pannan, jag är väldigt, väldigt matt så här. Och det ser ni ju på tidigare foundations, det har jag absolut inte varit. Så, Can't Stop Won't Stop har en väldigt, väldigt lång hållbarhet och den är väldigt, väldigt matt. Och det är det den claimar också att den ska vara. Överlag så ser den jättefin ut. Den har inte skavt av någonstans, inte ens egentligen runt munnen där jag har käkat några gånger och så. Den har inte direkt lagt sig i några fina linjer. Jag tycker faktiskt väldigt bra om den här foundationen, måste jag säga. Det här är nog antagligen en foundation som jag skulle kunna tänka mig att välja väldigt mycket oftare när jag vill se matt ut. Och oftast är ju det så här på sommaren. Det kommer ju vara varmt rätt länge till alltså. Så jag tror faktiskt att den här kommer hamna på ganska mycket. Vad heter det? Men jag tror att jag kommer använda den väldigt mycket mer nu när jag inser hur bra den har hållit uppe hela dagen egentligen. Så den här får jättebra betyg för mig. Verkligen kanonbra! Yay! Och givetvis så glömde jag att spela in ett outro. Så här får ni mitt intro i slow motion medan jag avslutar den här videon. Jag vill börja med att säga tack för att du orkade titta igenom hela den här väldigt långa videon. Vilken är din favorit utav de foundation som jag testade idag? Har du någon favorit? Har du testat någon innan etc? Oavsett så är jag jätteimponerad utav den matta foundationen. Jag älskar Born to Glow, jag älskar Total Drop. Den enda som får ett litet... ett litet minus i min lilla bok är skintinten. Och det är egentligen inte för att den är dålig. Det är bara att det inte riktigt är min grej, tror jag. Så det är det jag har att säga. Alla länkar och allting finns nere i beskrivningen om ni undrar vad jag har använt, vad jag pratat om etc. De här produkterna finns både på Lyko, Kix etc. Och det är bara att använda mina reklamlänkar här nedanför om ni är sugna på att handla något. Tack så mycket för att du tittar på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!